Uppgift 29. För den rationella uttrycket k av x gäller att k av x är lika med. Jag ska skriva här. K av x är lika med. X upphöjt till 2. Dividerar med 5x. Är därmed 30. Okej. Okay. Beräkna k 18. Så det är med k 14. Ska vi räkna först k 18 då? Så har vi 18. Upphöjt till 2, dividerar med 5 multiplicerar med 18, addar med 30. Sen räkna 18. Det räknar det. 18 upphöjt till 2. Så har vi 324. Dividerar med 5 multiplicerar med 18. Addar med 30, så har vi 120. Så har vi 324, dividera med 120. 2,7. Ska vi titta på K14. Så har vi 14, upphöjt till 2, dividera med 5, multiplicera med 14, addar med 30. Så 14 upphöjt till 2. Så har vi 196. Och därmed 70, va? Okej. 5 multiplicerar med 14. Och därmed 30. 70, 100 blir det. Ja. Det blir 1,96. Så har vi K18. Så tar jag med K14 är lika med 2,70. Så tar jag med 1,96. Så har vi 4 där. 6. 5. 0,54 hoppas jag. 2,70. Så tar jag här med 1,96. 0,74. Vad blir det? Va? 0, 16, ja, 74. Precis, inte 5. Det är 4. 74. Så.